mitt i Hamburgs Speicherstadt, ett UNESCO-världskulturarv, står sedan 2001 Miniatyr Wunderland. Under 17 år och mer än 800 000 arbetstimmar har på 1500 kvadratmeter och för mer än 21 miljoner euro i byggnadskostnader en miniatyrvärld fulla av superlativ skapats. Den mest uppskattade turistattraktionen i Tyskland har Guinness World Record som världens största modelljärnväg. Över 17 miljoner stora och små jorden runt-resenärer har hittills besökt Wunderland. Ett överväldigande äventyr för alla lekfulla äventyrare som dyker in i en gigantisk miniatyrvärld med 9 områden. Jorden runtresa i skala 1-87 börjar i Italien och går vidare till Schweiz och Tyskland, Österrike och Skandinavien, ända till Amerika. Och den växer ständigt. Över 1000 tåg, men mer än 10 000 vagnar kör flera 100 kilometer varje dag. På Nord- och Östersjön flyter skepp på riktigt vatten i en bassäng med 30 000 liter som har simulerad ebb och flod. Trafiken i Amerika, på flygplatsen, Skandinavien och Wunderlands berömda småstad Knuffingen styrs via dator. Mer än 250 körande bilar reagerar i en intelligent simulering med varandra. Mängder av action kan man se när spektakulära räddningsinsatser i bilsystemet når upp till 30 släckningsfordon som rycker ut för att släcka bränder. Knuffingen Airport är enligt Guinness World Record världens största miniatyrflygplats och den är tekniskt finslipad ända in i minsta detalj. Den komplicerade flygsimuleringen styr via programvara 40 flygplan som startar och landar varje minut. Fram tills idag bor det 256 000 invånare i Wunderland. Med känsla och kärlek visas livets alla falsetter. Oavsett heliga eller mindre heliga personer. Mycket levande människor och några inte så levande. Äta eller ätas. Superhjältar eller starka flickor. Sagofigurer, fabelväsen, seriefigurer eller kända filmhjältar. Vissa sitter med näsan i en bok medan andra blir hemdragna i näsan. På en resa ifrån det högsta berget med 6 meter via sömniga gator i Grand Canyon, snölandskap och idylliska byar till hemliga underjordiska baser som miniatyrlandskapet kärleksfullt visar. En dag i miniatyr Wunderland tar 15 minuter. När kvällsskymningen kommer syns nattlivet i ett förtrollande ljus. Överallt i Wunderland väcks dolda historier till liv. Ett 100-tals underhållande händelser väcks till liv och kan via en knapptryckning på anläggningens kant aktiveras. För godgrisar och finsmakare vid chokladfabriken. Hoppande delfiner, vaggande gondoler, duellerande revolverhjälpare eller ett nytt liv som uppstår. De 350 personerna bakom Wunderland arbetar varje dag med att skapa nya idéer och tricks. Världen har fortfarande så många historier att berätta. Fram till 2020 skapar vi avsnitten Monaco, Provence i Frankrike. Därefter kommer Sydamerika. Vad som kommer sen, ja, det står skrivet i stjärnorna. Men vi bygger vidare